Tjena, välkommen till Lövret Glas, den svenska ölkanalen. Tänkte jag skulle söka lite musik, men det finns inte tydligen en artist på S i hela Spotify. Bink! Belgisk blondhjärtat har kommit hem, den har blivit stående och jag har tydligen glömt researchat den, men vi har tagit fram Untapped. Den tippades upp 88 första gången, två olika belgiska humlesorter och belgisk gäst helt enkelt. Untapped-snittet var 3,29 sa vi va? Yes. Yes. 16,700 ratings helt enkelt. Ganska... Käften! Mörk ändå. Jag tyckte det var ljus. Mm. Belgisk blond på 5,5% så är den lite mörkare än jag förväntade mig. Det luktar belgiskt halm. Ganska friskt, lite... sötma, vilken sötma. Ja, skitsamma. Vi testar Bink på er! Smakrik belgisk blond. Jättemycket smakar den. Väldigt bitter efter. Ja, det är det. Faktiskt. Ja, det är det. Ja, ett som du säger, den är väldigt bitter i efterklangen. Mm. Smakrikt, mycket smaker av det belgiska klassiska, men jag tycker också att det finns en liten felton, den tonen som jag får när jag brygger själv, när jag säger att jag får min hussmak, lite så känner jag här, vet inte var den kommer ifrån, men jag tycker den blir lite så trist. 3,29 antappsnitt. Ja. Det kommer inte jag upp i. Drygt. 2,3. Någonstans där. Du är inte heller förtjust. Nej. Ja. Ja, men jag säger 2,3 för Binken. Den var inte jättefestlig. Smakade mycket, men det var nog en tjall. Tjena! Thank you.